mitten av en ring igen. Möter en fighter med en oerhört svårlöst fightingstil. Han är dessutom årets svenska mästare i minus 67 kilo. Stockholmare, inte långt härifrån eller? Han gör dessutom sin proffsdebut. Varmt välkommen från Vasa, Pretorian. Bienvenido, Freddy González! Mm. Regerande svenska mästaren på väg in i ringen. Ja. Från Vasa, Pretorian. Freddy González. Ja, tog sig till kvartsfinal i VM i somras. Titta gärna på stilen här alltså. För det är... Ja, det är inte den traditionella thai-boxningsstilen om man säger så. Men den är otroligt vägvinnande. Och Freddy gjorde ett gott intryck på mig i somras. Och han gjorde framförallt ett väldigt gott intryck i SM i våras. Så jättespännande fighter. Och naturligtvis, har man en oortodox stil, då har man ju också en fördel i att man är otroligt svårläst. Precis, lite det vi såg i en av de tidigare matcherna. Det ska bli väldigt kul att se. Och det här är ytterligare ett fantastiskt bevis på thaiboxningen och dess många olika uttryck. Ja, verkligen. Ingen fighter är den andra lik och alla kan vinna. Ja, så är det. Och... Det var en liten rolig detalj där kanske. Jag vet inte om folk uppfattade det, men när Kevin Mickelson då efter sin frånvaro gick in så gick han och ställde sig i fel ringhörna. Och Amnart Lindholm, domaren, skrattade lite grann ihop med Mickelson då. Liksom, ja, kanske lite ringrostig, vad vet jag. Ringrostig i ordets rätta bemärkelse, med andra ord. Ja, men det ska bli kul att se den här matchen och framförallt jättespännande att se vad Kevin Mickelson har att komma med nu då efter sin frånvaro från sporten. Och, jag sitter och tänker lite grann på när jag såg honom senast och undrar om jag inte såg honom sist möta Nils Widlund. Ytterligare ett välkänt namn då inom svensk stående kamp. Ja, verkligen. Verkligen. Ja, en fantastisk fighter på många, många sätt, Nils Widlund. Men det här ska bli jättekul att se. Ja, det här är en match vi har väldigt höga förväntningar på. Vi har två riktigt hungriga och kompetenta fighters med förhoppningsvis långa och framgångsrika karriärer framför sig också. Ja, jag tycker mig se Karim här i Kevins ringhörna och... Rolle då är välkänd profil inom svensk kampsport i Fredis. Rolle som coachade fram bland annat Sadi Bossy till stora framgångar. Nu är vi igång. Då är vi igång. Ja, vi ser direkt ett kreativt fotarbete från Freddy González som träffar i sin första 1-2 kombination. Intensiv slagväxling direkt från båda parter. González träffar igen med sin höger. Men intensiv clinch, mycket kraft. Ja, intensiva ordet. Helt. Ja, det slog gnistor mellan de här två fightersna som vi har i ringen just nu. Mickelson driver på. Ja. González med fint fotarbete också dessutom. Stark i clinchen här. Bra gjort också av Kevin. Mickelson ger sig på en huvudspark. Ja. En vänsterkrok som träffar. Fin rörlighet av Freddy. Bra där igen, Freddy. Hög aggressivitet från båda hållen. Mm.
Freddy Gonzalez ser avslappnad ut och timer Mickelsons spark där med perfekt balans. Litar mycket till sin blick Freddy i sin defensiva stans. Vi ser som du nämnde tidigare fotarbetet hur Freddy Gonzalez jobbar mycket runt Devin Mickelson. Ja. Bra spark där från Mickelson. Bra kraft bakom teknikerna från Mickelson. Det här är bra. Snabba, rappa tekniker från Gonzalez som ser avslappnad ut. Ja, han börjar komma in i det här bra nu, Freddy. Och ja, det är ju svårläst. Teknik alltså. Från Mickelson. Bra gjort. Ett svep mitt i steget. Oj, vad hungriga de är, båda två. Ja, det här är vackert. Det är respekt, men det är eld i ringen. Bra kontring från Freddy Gonzalez där. Mickelson har väldigt bra driv också. Ja. Ja, det var en härlig intensitet i den här ronden. Verkligen. Och vi ser ju här på repriserna precis det du sa, drivet från Kevin. Och ändå möter ju en fantastiskt skicklig Gonzalez just i fotarbete och kvickhet och raffhet. Ja. I sina kontringar. Ja, titta gärna på in- och ut fotarbetet hos Freddy Gonzalez. Det är liksom inte stå still en enda gång. Där ser vi ju en riktig skönhet i sin pushkick som fäller Mickelson och hur han jobbar sig runt Mickelson tack vare fotarbetet då. Ja. Och då kan man ju säga så här att det är en ganska jämn första rond. Måne är lite övertag till Freddy, så vad behöver Mickelson då göra? Och det får vi ju se här vad de tänker sig, men jag skulle nog försöka komma, om det går, försöka komma ännu närmare, komma in på Gonzalez och det där fotarbetet, försöka trycka ner honom mot ringhörnan. Lättare sagt än gjort förstås. Ja, men verkligen. Och det är ju där Mickelson har sin kraft i pushen. I en rå styrka framåt i teknikerna. Ja, han har ju en enorm styrka. Ja. Det där är bra gjort. Gonzalez är uppe direkt. Oh. Där har vi en försiktig svepning från Gonzalez då som sitter väldigt fint. Gonzalez börjar gå på offensiven här. Ja. Träffar fint i bakåtstegen. Väldigt vackert. Ja, nu är det tempo. Ja. Det gäller för Mickelson att växla tillbaka, vilket han gör. Han måste alltså skära av Castros fotarbete. Gonzalez fotarbete. Han måste komma in på honom mycket tydligare. Annars kommer det här bli jättejobbigt. Ännu jobbigare än vad det är. För den där snabbheten och den där explosiviteten. Och det är jobbigt till slut. Ja, det är många slag. En hög volym som kommer från Gonzalez. Mickelson skakar på huvudet och säger att han inte är berörd av detta. Nej. Fortsätter pressa framåt. Bra low kick. Plockar träffar av varandra. Otroligt fin kampsport vi ser här. Ja, ja. Nu börjar Mickelson komma mer rätt tycker jag. Oj. Ja, hård satsning på den snurrarmbågen. Gonzalez kontrar med lite kroppsfinter. Ja. Kanske inte helt fel av Mickelson att bli lite mera
vad ska man säga, lite mer avvaktande och försöka kontra in istället. För han har ju inte kommit åt när han har gått framåt. Nej, han blir ju straffad på vägen in majoriteten av gångerna. Det svåra här är ju också att inte göra Gonzales för avslappnad. Vi ser hur Fredrik Gonzales fotarbete. Nu har han riktigt kul. Men ett otroligt hjärta från Mickelson som inte slutar stå tillbaka och håller en mycket god push. Och nu är det en bra match. Stark energi i ringen. Fantastiskt att se. Ja, nej, det är en otroligt duktiga fighters, båda två. Ja, det är ju liksom två stilar som clinchar här såklart. Och än så länge så tycker jag ju att Freddy Gonzalez skördar större framgångar med sina tekniker än vad Mickelson gör. Samtidigt är Mickelson inte alls ofarlig i sina, framförallt, tekniker från distans då. Verkligen, och vi har ju ett powerhouse i Mickelson mot en riktigt smidig dansare i Gonzales som genomgående verkar väldigt avslappnad i ringen, kontrast snyggt här som vi ser i reprisen. Ja. Men det här kan gå vilket håll som helst. Ja. Ja, men och han litar ju väldigt mycket på sin blick hela tiden, Freddy Gonzales, och kan ju se lite avigt och inte så kontrollerat ut alla gånger, men det är mer kontroll än vad det ser ut som, kan jag lova. Verkligen, och Mickelson lite framåt, ja. Fortsätter pusha framåt. Gonzales letar efter öppningar, söker upp Mickelson direkt. Ja, känns väldigt avslappnad Gonzales. Prickar in en höger. En fin träff från Mickelson, och det här är precis det han behöver. Han behöver få in de här träffarna som inger en respekt till Gonzales. Mm. Och det där gör han ju också väldigt bra, när han viker undan så att säga från slaget och sen Finsligt. Sätter sig själv i position i clinch. Jag tycker att han gör det mycket bättre nu, Mickelson. Jag tycker att han värderar lite bättre nu när han ska gå framåt och inte. Och det gör ju att Gonzales inte kan liksom dansa runt på samma sätt heller. Som han gjorde i framförallt första ronden. Precis. Fin uppercut från Mickelson. Ja. Det där är kul att se, och jag tror att lyckas han blanda upp lite i sina attacker nu så kommer träffarna. Ja. Gonzales fotarbete är fortsatt fenomenalt alltså. Otroligt svårt att komma åt. Oj. Ja. Mm. En liten ortodox teknik där med insteg till rak höger. Mm. Gonzales prickar med en bakre spark också. Mickelson, vilken fighter. Ja, nej, men han är fantastisk på det sättet. Och det är ju tufft psykologiskt när någon aldrig slutar komma. Vare sig du prickar eller inte så fortsätter han komma framåt. Självklart. Och jag menar, extra jobbigt om man tycker att här satte jag ju en jättebra teknik, kan man ju tycka, eller jättehård, och ändå kommer han upp i mitt ansikte direkt. Vad ska man göra då liksom? Men jag tycker han har tagit sig an den här tredje ronden bättre, han har växt in i det hela på ett bättre sätt, men det är fortfarande Freddy som har styrt och drivit matchen. Och nu slappnar ju Freddy av på ett väldigt fint sätt och lossar ur sig både hårda och mjuka tekniker och vågar släppa kreativiteten lös. På det hela taget en
studie i stil. Ja, en härlig match. På ett väldigt härligt sätt. Ja, en härlig match. Det blir ju en speciell nivåskillnad så att säga i stilar naturligtvis. Jättekul att ha Kevin Mickelson tillbaka i ringarna. Jag hoppas att det inte dröjer 18 månader till nästa gång. Verkligen. Det här är helt klart två av de vassaste A-klass fightersarna vi har i Sverige. Varm extra applåd. Seriöst, det där var värt hela pengarna alltså. Ja, vilken underhållning. Exakt det där. Tack grabbar. Och vi har ett enhälligt domslut 3-0 till Rödringarna, Freddy Gonzalez! Och med lätta fötter och kreativ stil så hämtar Freddy Gonzalez hem den här vinsten. Mm. En stor eloge till Kevin Mickelson som från sin sida bjöd på mycket vacker och kraftfull thai-boxning. Ja, ja. Jättekul att han är tillbaka. Här ser vi förresten Sadi Bouzid komma in i ringen också. Även han går från klarhet till klarhet ända sedan han smörde på sig på handskar. Ja, en fantastisk idrottare och en fantastisk person överlag alltså. De påminner lite grann om varandra. Då har de satt ribban tycker jag. Personligheter. En rolig utmaning till grabbarna som kommer.